Succéparet från Du och jag. Nu åter i kanal 1. Det är en fristående fortsättning på det vi gjorde förra året, som då handlade om Paul-Erik Winge, känd skådespelare, och hans vän Eskil Wennerman, okänd poet. Den här gången får vi tre nya delar i de här personernas liv, där första delen är en tillbakablick. Jag blir så störd av honom. Ja, man får ju aldrig vara i fred. Sitter jag på toaletten så nog ska han vara med. Sitter där nära toalettborsten. Sitter och hukar som om man var rädd att man skulle försvinna bort med avföringen. Precis som sin far. Och sen så får man se fru Wennerman 40 eller 50 år senare i nutid, när hon är på väg till en stipendieutdelning. Här står att det är klockan 12. Får jag se. Ha! 14 står det. Betyder 2 på inbjudningsspråk. Ja, det vet jag. Om fru Winge inte vill följa med så går jag dit ensam. Jag vill vara där i god tid. Jag vet inte vad fru Wennerman pratar om. Så nervös var inte jag 1948, när Paul-Eriks far fick sitt första stipendium. Och sen i tredje avsnittet, det här är väl ungefär 3 gånger 50 minuter, så träffar vi Eskil Wennerman och Paul-Erik Winge idag. Nej, jag tycker du är så gammal ut. Nej, det tycker jag inte man kan säga om det. Ja, vad man än kan säga om din person genom åren, så tycker jag nog att det du har haft med dig från början, det har du burit med dig med den äran. Ah, merci, monsieur. Et payez mes dites-moi. Combien? 20 francs, s'il vous plaît. 20 francs. Ah oui. Merci, monsieur. Merci, monsieur. Här betalar man genast, de tycker bättre om det. Så. Och varför tycker vi att vi ska titta på Wennerman och Winge? Ja, jag tycker för det första för att det är så väldigt bra, tycker jag, vi. Det ser väl inte ut heller precis som det brukar se ut i tv, så vitt jag vet. Redan det tycker jag är roligt, att det inte ser ut som det brukar göra. Men vi fäste oss ju, vi regisserade ihop förra gången och har gjort det igen, och blev väldigt fästa vid Paul-Erik Winge och Eskil Wennerman. Och vi hoppas att fler har chans att bli det nu också. Vänner. Och när får vi se Wennerman och Winge?